välkomna hem till mig. Vi ska börja den här andakten med ett experiment där vi kommer blanda bikarbonat och vatten i en liten burk. Två ämnen som i sig själva är inte jättehäftiga. Bakskölj använder man när man bakar och vatten är gött att dricka. Men om det handlar om, då händer det grejer. Och jag kommer förklara mer sen i slutet på andakten vad det var som händer. Vi provar. Jag har lite bakpulver, ungefär en tesked i den här. Jag tar lite vatten och ska blanda det snabbt och sen på med loppet jättefort. Annars så händer det för mycket. Vi får vänta. Det small. Jag förklarar sen vad som hände. Jag vill berätta lite grann om en grabb i Gamla testamentet som hette Jona. Det var något som hände för länge, länge sedan. Det är i början i Gamla testamentet. Det var väldigt länge sedan, Nya testamentet är bara lite länge sedan. Jona, han blev ombedd av Gud att gå till Nineve och berätta för dem att Gud faktiskt vill ha en relation med dem. Nineve var en ganska stor stad på den tiden, ungefär 120 000 invånare. Men problemet i Nineve var att man hade börjat leva ganska dåligt. Man var rätt så elak och gjorde dumma grejer mot varandra och mot Gud. Ja, task helt enkelt. Gud såg detta och blev väldigt, väldigt ledsen. Gud han talade då till Jona och berättade vad som hände i Nineve. Och berättade för Jona att han vill ha en relation med det folket som bor där. Och vill komma nära dem igen. Och vill få folket att vända sig. Men Jona han tyckte inte det här lät så bekvämt. Han tyckte det var lät ganska jobbigt att gå till en sån stor stad och berätta för alla dem vad de skulle göra. Han tyckte det lät som en smidigare plan att ta sitt pick och pack, vända ryggen åt andra hållet och dra. Så han hoppade på en båt och drog till havs ut på Medelhavet och för att komma så långt ifrån det stället som möjligt. Men väl ute på havet så började det hända grejer. Det blev vågor och storm och sjömännen på båten blev väldigt, väldigt oroliga på vad som är på att hända, att de skulle gå under. Så de började prata om vad de skulle göra. Jona sa då att det är på grund av mig som detta händer, för att jag har gått emot Gud. Och så ni får göra vad ni vill med mig. Så de beslutade då att de skulle kasta i Jona. Och gjorde detta. Och då lugnade sig stormen. Och Jona blev då uppslukad av en stor fisk. Och levde i den här fisken i 3 dagar och blev sen uppspottad på land igen. Och under tiden så pratade Gud med Jona i den här fisken. Och när han kom upp på land igen så pratade Gud med honom igen. Och sa då återigen att han ville att Jona skulle gå till Nineve och tala med folket. Han gjorde då det och berättade för dem allt som Gud hade sagt att han skulle säga. Och folket vänder om och vill leva med Gud igen. Budskapet i den här berättelsen är att Gud bryr sig trots allt. Vad vi än gör, vad vi än säger, hur taskiga vi än är mot varandra och mot Gud, så är det aldrig för sent. Och Gud tröttnar aldrig på oss. Även när vi gör mycket dumt och mycket taskigt, så vill han ändå ha oss tillbaka. Han längtar så efter att ha en relation tillsammans med oss. Även om vi alltid ser att vi inte tycker vi vill ha honom, så vill han ändå ha oss. Och även om vi vänder honom ryggen hela tiden, så står han alltid där med öppna armar och vill ta emot oss. I det här experimentet gjorde så tog jag ju 2 ämnen som inte hände så mycket med och då blandade dem. Och det händer väldigt mycket.
Och det är ungefär som med Jona. När han beblandar sig med Gud, då händer det väldigt mycket. Då kan han få en hel stad och vända om och bli schyssta igen och göra det som Gud vill och vända sig tillbaka till Gud. Så om vi blandar oss med Gud, så kan det hända väldigt mycket häftigt i vårt liv. Om vi bara lyssnar till honom och älskar honom. Jag vill sluta andakten med att knäppa händerna, be Gud som haver, tillsammans med er. Gud, tack för att du älskar oss. Och att du längtar efter oss. Tack för att du ser oss även om vi vänder dig ryggen ibland. Så får vi alltid komma till dig, till din öppna famn här. Tack för att du ser oss där vi är på olika ställen just nu. När vi inte kan samlas tillsammans på jobb utan är hemma själva kanske. Tack för att du ser oss och älskar oss lika mycket. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förblir fader vår. Amen.